Jag jobbar som sprängarbetsledare inom Dala spräng- och grävteknik som mina bröder driver. Så jag är ansvarig för sprängavdelningen och dem på grävsidan. Vi är idag ungefär 15 anställda som håller på med alla möjliga typer av markjobb. Från små grunder till stora grunder och parkytor. Vi har utvecklats ganska mycket inom sprängningen. Från ganska små jobb bara till medelstora jobb upp till 5000 kubik. Omsättningen har förändrats ganska mycket sedan vi köpte den här T15. Vi har dubblerat omsättningen på sprängavdelningen under ett års tid ungefär. Vi kan borra djupare och grövre under samma tid. Och så blir det bättre ekonomi helt enkelt. T15-maskinen, den har en väldigt bra prestanda. Du kan borra 9 meter djupa hål utan problem. Den tar sig fram väldigt bra, goda terrängegenskaper har den. Om du vill göra mindre jobb så kommer den inte förstöra så mycket eftersom den är hjulburen. Jag skulle säga att den är väldigt multifunktionell. Den är lite mer effektiv än konkurrenterna och på så vis kan du ta lite större jobb och ändå göra det bra. Liksom. Vi producerar mer berg och står ganska lite. Det har varit några få dagar på senaste året. Vi var då att köpa en helt ny med serviceavtal för att undvika så mycket krångel som möjligt. Och kunna bara istället producera än att skruva. Det brukar räcka med ett samtal och så löser det sig oftast väldigt fort. Vi har haft väldigt bra service på det. Det är ju dumt egentligen att han åker med upp, så det är bra att han ligger till. Jag var med och startade upp deras maskin och det funkar bra från första dagen. Och vi har en personlig kontakt. De ringer till mig direkt och sen åker jag ut och servar eller reparerar deras maskin. Med tanke på vårt stora arbetsområde vi har nu så kommer vi väldigt sällan till verkstad. Så på så vis är det väldigt skönt att inte behöva bry sig så mycket om den biten. Och bara köra istället.